Hallå allesammans, det är torsdag, jag heter David och det är dags för ett torsdagstips. Låt säga att du har genomfört en kurs och du har namnet på alla deltagare här och så ska du skriva ut ett diplom till dem. Då kan man gå in i Word, skapa ett diplom. Men hur får man in namn och datum för när kursen genomfördes? Jo, då kan man gå på den här mailings och säga start mail merge, step by step mail merge wizard. Starta den, så säger vi vill skapa ett letter. Här inne finns det mycket att botanisera bland, så att kolla upp det här. Men jag väljer letter och sen går jag på nästa steg och sen så säger vi använder det här dokumentet och så säger vi att vi ska använda en existing list. Och då får man browsa upp det där Excel-arket som vi hade alldeles nyss. Då hittar Word det, säger att det finns i sheet 1 finns någon sorts data och så ser den här. Okej, den har upptäckt vad det innehåller. Då klickar vi okej. Sen ska vi byta ut namnet här i diplomet mot själva kolumnen och då går jag på more items och så väljer jag namn och så lägger jag in efternamn också. Och sen så hade vi det där datumet och det här är lite tricky ska du säga, så häng med nu. Här vill vi att kursen genomfördes den och så har jag då hittat på ett genomförande datum. Boing, man går vidare i wizarden. Då kan vi titta på varje person ifrån listan och då ser ni att de har lagt in namn och datum. Men du ser att det är fel format på den. Då får man göra en liten luring. Häng med på det här. Vi högerklickar på den och väljer toggle field codes. Om man lägger in den där märkliga syntaxen och så väljer man update field. Då ser du att man får rätt ordning på datumen. Och här uppe så kan man då stega mellan alla namnen och se att allting uppdaterar sig och blir snyggt och prydligt. Sen när man känner sig klar, complete the merge, då kan man antingen välja print om man vill skriva ut det direkt eller edit individual letters. Klickar man där, då skapar den upp lika många sidor som det ska tryckas ut diplom och så kan man liksom kika på dem och ställa in att skrivaren inte ska skriva ett dubbelsidigt och sånt där. Ja, så här kan man alltså skapa automatiserade Word-diagram genom Excel-ark. Fantastiskt va? Stort tack för att just du har sett på det här. Skriv gärna en kommentar om du använder den här funktionen eller om det här var en nyhet för dig. Jag heter David och vi ses nästa torsdag precis som vanligt.